Hej, Hans Westman här och vi ska ha en snabb genomgång om hur man jobbar med de olika verktygen i Krita med animations workspace. Så det finns 2 ställen som man kan ta och välja den. Ursprungligen, om man går till Windows och sen går man ner till workspace, det är Big Paint som man brukar se. Så om man öppnar till exempel en bild här, då ser ni alltså hur det ser ut i vanligt fall. Men vad vi ska göra nu här istället då är att vi ska ta en ny bild och vi ska ta också en width på 180 gånger 720 här. Och vi ska trycka på Create, Resolution 72. Och istället ska vi byta ifrån Big Paint to Animation. Man kan också trycka på den här ikonen här i den högra sidan och välja Animation. Och det ser man då i så fall att man har en helt annan interface där nu har man en palett som dyker upp. I det här fallet ska jag stänga den och sen ska jag gå till Tools, settings alltså, och sen ska jag gå till Dockers och använda mig ut av Advanced Color Selectors. Det är så jag tycker om att ha den. Det finns olika verktyg här nere. Ni ser att man kan till exempel bestämma antal frames som man vill ha synlig. I det här fallet ska vi börja med 24. Precis där ungefär. Så man ser detta här. 1 till 24. Där har vi en meny också som man kan också bestämma längden på själva sekvensen eller klipp. Så att vi ska börja med 1. Och sen ska man sluta med 24. Och vi kommer att fixa någonting annat sedan. Frame rate, alltså antal rutor per sekund, är 24 som är lika med film. Så då har vi den klar. Och vi kan nu stänga den i så fall då med escape. Ni ser här alltså på vänstra sidan att man har nu också sina lager eller layers. Bakgrund har man här, så vi ska lägga till en ny med plus. Och då har man alltså en paint layer som man kan jobba med. I det här fallet ska vi jobba med en boll som vi ska, en enkel boll som vi ska skapa. Så här uppe har vi verktygen som i vanligt fall är på vänstersidan, men de finns här uppe nu. Jag ska trycka på den här Elliptical Selection Tool så att den är aktiverat. Jag kan hålla ner min vänstermusknapp och dra i den väldigt litet och sen hålla ner Shift och Control. Och då kan man få en helt rund boll. Så. Och nu ska vi ta och fylla den med en färg. Och jag har valt liksom en blå färg här. Och vi kan ta nu till Edit. Fill with foreground color. Så har vi den gjort. Att ta bort den här selection kan jag nu ta Control, Shift och A. Eller jag kan högerklicka och sen kan jag ta Deselect. Men eftersom att den är färdig spelar det ingen roll. Så att nu ska jag ta och flytta den här boll lite över till vänster genom att gå till den här ikon som är Transform a Layer. Jag trycker på den. Om jag håller ner Shift går den rakt över alltså till vänster. Och den är helt okej. Och då kan jag nu sedan flytta den här markering ifrån 0 till 12. Och sen ska jag ta och trycka på Duplicate.
Och det är ju här, alltså add duplicate frames innebär att den kopierar den här läget som i sitt ursprung är på 0, trots att vi ska spela upp det här ifrån 1 till 24. Så om jag trycker på den, då har vi alltså ett nytt inre byggt lager som jag kan nu flytta till en ny position under tidsförloppet. Så om jag håller den i shift och drar den till mitten. Där har vi den. Och då kan vi se vad som händer nu. Ni ser att det finns en markering nu här då. Så om jag tar och spelar upp den, då ser man att det finns en förändring just alltså med den där. Och jag ska ta och nu ta en ny position som är nere på 24. Där. Ta 24. Återigen ska vi ta duplicate. Och nu när jag spelar upp den här, då bör man kunna se den alltså hela vägen, men jag hade inte flyttat den. Det var det som var problemet, så att jag ska ta och nu flytta på den. Och nu ska vi se vad som händer om jag gör så. Så vi tar den så här och spelar upp den. Den är så snabb för att det är ju bara en frame som finns ju där. Så nu kan vi jobba vidare. Här har vi någonting som ser ut som en löksymbol eller onion. Och det är alltså en ikon som stänger eller öppnar just den här menyn som finns här. Och det innebär alltså att man kan se skuggan ut av läget av vart den här figuren eller objekt ligger i 12:an och i det här fall 0:an. Och jag ska faktiskt ta och flytta den här till 1. Så att man har den där lika med den här 1. Så man har den spelat nu. 1. Där har vi den. Och det finns en liten lykta som finns där. Och om vi aktiverar den, då ser man alltså skuggan på den och den. Allt som har kommit är röd, allt som kommer är grön. Så då kan man nu börja att jobba lite grann med olika positioner utav den här boll. Så om jag trycker återigen på duplicate, då kan jag ta den, lägga den in ungefär här på mitten. Så. Och sen nu om jag tar till nummer 18, jag lägger den där. Och då blir det en duplikering utav den. Och då tar jag den och flyttar den här. Då ser ni att det blir lite annorlunda här nu. Så att vi ska ta och fortsätta med det. Nu alltså kan jag ta och lägga upp den här ännu mer. Men vad jag ska göra nu är att jag ska ta och börja med att köra med någonting som kallas för slow out. Och sen slow in. Så duplicate. Då ska jag ta den här. Och sen ska jag ta och lägga den upp ungefär där. Och sen kan jag ta den här nu. Jag ska flytta den här. Där. Och sen gör jag samma sak här. Att jag kan gå till den. Jag lägger upp den här precis där kanske. Och sen det blir den som är duplicerat. Och nu kan jag ta och lägga upp den ungefär här. Där. Och sen tar jag den så att den är också
Ungefär där. Och sen möjligtvis att jag kan ta en till här också. Att jag lägger upp en ny. Så. Och jag kan ta den ungefär så där. Och den kan jag ta, lägga upp den ungefär så. Och sen kan jag jobba vidare med detta nu så att jag ska ta och göra en mer av en slow out där. Och okej, då ska vi kolla här nu. Nu börjar det bli lite klurigt så att jag kan ta och lägga upp den. Så. Och sen tar vi en ny. Jag ska ta och flytta in den här. Där. Nu har vi den. Den. Och sen tar vi en ny här. Vi ska kolla nu här och se vad som finns där nu. Och kanske där. Nu ska vi se. Återigen. Och vi kör en gång till. Då ser man att man har hållit lite grann där så att vi måste ha någonting emellan. Så att jag klickar på den och sen kan jag ta den här. Lägga den här i mitten där kanske. Och det blir återigen så. Och sen lägger jag upp den ungefär så. Och sen kan vi göra samma sak här också. Att vi tar den. Och sen kör vi återigen nu. Ungefär där. Nu ska vi kolla och se vad som händer. Ni. Okej, då har vi gjort det här färdigt så att säga. Men vi ska se hur man kan få den att gå fram och tillbaks på ett enkelt sätt. Så då kör jag så här då. Att jag ska ta och välja samtliga av det här ifrån 1 till 24. Så. Vi kanske kan ta den här också, att vi lägger till en ny, möjligtvis. Men innan tar jag och lägger jag upp den här över så. Och sen kan jag ta och lägga upp en ny. Så det blir boom. Och sen lägger jag upp den ungefär så. Så det blir väldigt tight så att säga. Nu kan jag ta och markera samtliga av dessa. Håll ner shift och sen kan jag ta och markera alla dessa. Och sen right click. Och sen kan jag kopiera dessa frames. Nu ska jag ändra detta nu så att jag ser lite mer. Jag har alltså 25 där. Ska jag klicka på 25. Och sen right click och sen ska jag paste those keyframes. Så nu ska vi se vad vi har för någonting. Där har vi den. Återigen, håll ner shift. Dra i den så här. Right click och sen ska vi ta någonting som kallas för mirror frames. Så nu när vi spelar upp den här, vi klickar någonstans för att få bort att man har liksom isolerat ett antal rutor. Kolla och se liksom hur många man ska spela upp. 1 till 48, 24 frames i sekund. Och då kör man så.
Då ser man att det är lite slow in och slow out. Och det är första genomgång som man har när det gäller just detta. Okej, det sista som vi ska göra nu här då är att vi ska göra en exportering. Och om man går till File, då kan man gå ut till Render Animation. Trycka på den. Och den som vi ska välja är video. Och vad som krävs för det är att man har ett program som man måste ladda ner om den inte finns på din dator. Som är ffmpeg.exe om du är på en Windows, och sen blir det motsvarande fast en DLL som funkar för Mac om du ska ha den. Man kan sedan välja alltså vart den ska landa någonstans. Och då ska vi ta och titta på detta här nu. Att jag ska gå till desktop i mitt fall. Och N100. Och då ska vi ta och kalla den här för boll nummer 2. Och sen save. Och nu är vi klara. Och då kan vi helt enkelt köra. Så det ser ni frame 1 till 48. Så du kan välja vad du vill göra. Width 1080. Height 720. Frame rate är 24. Och sen filter i det här fallet är by cubic. Som jag inte riktigt förstår, men det är ett standard i alla fall. Default. Okej. Och sen står det frames. This naming destination direction. They're going to be checked. Continue. Och då ska jag säga yes. Och då bör den vara färdig. Så att vi ska göra en liten paus här. Och sen ska vi titta på den här filmen. Det här har vi alltså själva animeringen som vi har exporterat. Och jag ska klicka på en loop precis här så att ni kan se den fram och tillbaks. Och där har vi alltså själva animeringen nu. Och det var allt för den här genomgången.